Tjena. Var vi här igen då? Kan vi börja med igår då? Då var vi ju till Strängnäs och kollade med när min kusin skulle springa Stockholm Marathon i Strängnäs. Så var mitt första Stockholm Marathon också. För jag vart ju funktionär, supporter och kranskulle. Jag var ju tvungen att ge en blommor när hon gick i mål. Det är fan strångt gjort. De sprang på 5.01.01. 42 kilometer. Det tycker jag är rätt så bra gjort. Av en plus 50. Så det är klart godkänt. De fick faktiskt champagne också. Eller prosecco i varje fall. Av oss. I målgång. Så det var väl det. Sen hade jag ont i ryggen hela dagen efter det. Eftersom jag hade stått i stort sett hela tiden. Så att jag var väldigt trött i ryggen igår. Vilket gjorde att jag sov rätt så mycket. Och vad har vi gjort idag då? Idag var det barnvakt åt, ja, hon kom ju redan igår, Maja Li. Barnbarnet. Så att det har varit fullt skubb på frugan här. Hon har inte haft tid att passa upp på mig, utan det har varit Maja Li som har fått all upppassning. Vilket har behövts. För jag får inte vara i närheten av ungarna egentligen. Eller ungar, barn heter det väl. Jag ska inte säga ungar. Så är det. Men. Nog om det. Hur mår jag annars då? Ja, trött, ont i ryggen fortfarande. Får väl se om de ringer från kuratorn imorgon då. Och vill prata med mig. För jag vill prata med dem i varje fall. Känner mig lite deppig sådär. Allmänt tjurig, kanske. Om man frågar min fru så är jag nog jävligt tjurig. Men det skulle bli bättre det också. Men nu ska jag faktiskt gå och lägga mig och sova. Och jag har problem med domningar i fötterna också. Det är inget bra. Jag vet inte vad det beror på. Det känns som att jag fryser hela tiden om tårna också. Men det är väl sånt som tillhör, kanske. Jag vet inte. Jag har aldrig haft det här förut. Så det är svårt att veta vad som är bra och vad som är dåligt. Men. Nog om det. Vi hörs väl någon annan dag. Ha det så gött och sov gott allihopa. Hej.